Vem släpper upp kopplingen snabbast? Ove Rickardsson som inte... Åberg är det som trycker sig förbi när Ove Rickardsson kommer lite på kanten. Markus Åberg i ledningen. Och på en andra plats nu jagas han för en etisk och Freddy Malmberg får till plats. Gudmundson, den yngre. Alternativspåret som Freddy Malmberg gjort, så har man ju faktiskt lite fördel av det hela. Som vi ser, det stiger Gudmundson ner och då han satsar duktigt när han går ner, för han vet det. Han tror att han måste göra det. Freddy Malmberg, och du jävla, nu kör vi! Nu kör vi folkrace och vi målar om det. Gå och ta den i skala för Freddy Malmberg. Det har det ju blivit nu. Minskna saker för både Saab-förarna och Toyota Celica som såg alldeles nu ut ur vann damhiten. Nu ska vi se Åberg, han väljer på att släppa in en av det. Han hoppas väl på att det ska hända något. Det är bra att de ska köra bort varandra. Markus Hansson upp på tredje plats. Nu sticker Markus upp. Nu ska det avgöras. Nu kommer Hansson med mitten. Ja, han satsar duktigt. Och nu kommer Freddy Malmberg. Men det blir Hansson upp här. Det blir Markus Åberg som går segrare. Vi kan komma här. Klappa er höger och vänster hand. För här kommer Markus Åberg som segrare till förra året. Och som han har kämpat i många år.